snabba anlades. Ja. Borta. Ja, jag mitt död. En till. Ute pit, bomb ligger. Nice. Mitt, en är street. Second under top mitt, lång och top mitt. Ja. Blås lång. Håll valpa. Nice. När det är HS. Du är ensam. Solo, bomb ligger. Spice. No! Yes! Let's go! Let's go! Four! Let's go! Let's go!